Sander Bergstrand, Allsvenskan är i upptågande här. Hur tänker du? Ja, det framförallt så ska det bli roligt. Men sen gäller det ju att se Allsvenskan som en helhet och inte bara första omgången. Vilket är väldigt lätt att det görs eftersom det blir så upphåsat. Men man ska vara medveten om att Allsvenskan håller på i 31 veckor. Så det är den processen som vi går under de 31 veckorna som avgör hur långt vi kan komma. Mm. Du har ju verkligen tålamod och långsiktigt tänk. Så känner du att du får igenom det hos Hammarby supportrar och Hammarby? Ja, och Hammarby definitivt. Jag kan säga den dagen jag blev presenterad hur Hammarby tänkte för framtiden. Så var ju långsiktigt ett av de absolut viktigaste punkterna. För man är mycket väl medveten om, ska man kunna bli ett topplag i Sverige så måste man först och främst se till så man bygger upp en ekonomi så man kan göra det. Och sen ska vi komma ihåg att på de sista 7 åren så är detta den andra säsongen i Allsvenskan för Hammarby. Så att det är klart att de här 5 åren i Superettan har kostat och det tar tid att äta upp dem. Men samtidigt så går ju resan framåt hela tiden och laget i mars 2016 är ju bättre än laget i mars 2015. Så det finns definitivt förutsättningar. Mm, 2 säsonger och tränar varit här lite mer än 2,5 år, eller lite mer än 2 år i alla fall. Hur blev det, eller har det varit som du hade väntat dig? Jag hade nog inte någon riktigt klar bild över hur det skulle kunna vara. Men det som har varit, man är så inriktad på själva utvecklingsarbetet så man tar ju tag i det. Och här har det varit, det som har varit lite annorlunda här jämfört med tidigare, det är att man har fått jobba väldigt mycket på att riva ner värderingar, alltså felaktiga värderingar som har suttit i väggarna här uppe på Årsta och så här. Och den processen har vi kommit en bit med. Det märker man ju bland annat när i derbymatch och liknande. Vi har betydligt lättare att fokusera på själva fotbollsdelen av matchen än vad vi hade, tycker jag, när jag kom hit. Där man var så mycket annat man fokuserade på kring matcherna som påverkade prestationen. Men det har blivit mycket bättre. Mm. Hur funkar det för dig och på familj övrigt då? Trivs du i Stockholm? Ja, för Stockholm är ju en massa småstäder man har bunkrat ihop på samma ställe. Så att, och sen är det ju att man är ju, jag kan inte säga att jag är speciellt mycket inne i stan längre, utan att jag bor utåt Mälarhöjden till och så jag försöker utnyttja de ytorna som är där ute istället. Mm. På måndag börjar det. Vilka spelare vet vi idag som inte kan ställa upp på måndag? Mats Solheim. Det är den enda som vi vet idag. Johan Persson kommer att köra ett träningspass med oss på söndag så får vi se vad det ger. Samma med Stefan Bert, han kommer också träna på söndag så får vi se vad det blir. Men just nu är det Mats Solheim bara. Ja. Hur funkar det för dig då? Du är 3 dagar innan. Har du startelvan klar i ditt huvud? Nej, det har jag inte. Men jag brukar inte ha startelvan klara från tidiga stan innan egentligen. För det händer saker hela tiden. Och sen har vi det här med sjukdom och annat. Så man kan inte vara för säker innan. Utan det brukar växa fram. Mm. Kommentaren Romero, han har varit här knappt en, ja, det är ju lite mer än en vecka bara. Men gjorde ett inhopp senast och fick en målassist då. Ja, alltså det är Romelu, en spelare som kommer att göra mycket nytta i Hammarby. Och han kommer framförallt efter EM-uppehållet kommer han vara bättre än vad han är just nu. Men att han kommer kunna tillföra någonting i en hel del matcher innan EM också, det räknar jag med. För det syns att han har de egenskaperna och han har relativt lätt att ta åt sig teori och göra praktik av det. Och det brukar vara ett gott tecken för att man ska gå snabbare fram när man kommer som basse hit. Annars då? Är du nöjd med det laget som du har förfogande över just nu? Nej, du kommer nog aldrig höra mig säga att jag är nöjd med truppen. För det är en ständig, dels är det utveckling av de som är här. Och sen är det ju en utveckling i att se till så man kan plocka hit spelartyper som vi inte själva kan utveckla så att säga. Så att, nöjd får du aldrig vara för då slår du dig till ro. Vad tror du om Allsvenskan 2016 då i stort? Ja, alltså publikmässigt tror jag det kommer fortsätta vara det här. Och sen media är ju en väldigt bra drivkraft för intresset av Allsvenskan. Alltså det måste man vara medveten om. Vilka som vinner, måste man veta vad som händer i sommarfönstret också. För titta på de sista åren så har ju inte höstlagen sett likadana ut som vårlagen och så kommer det säkert vara i år också. Jag tippade Norrköping på upptaktsträffen för de har fortfarande ett väldigt bra fotbollslag.